Apollon. Apollon är son till Zeus och Leto och tvillingbror till systern Artemis. Apollon avbildas som en vacker, skägglös ung man. Han bär ofta på en båge och pilar, eller ett musikinstrument som heter lyra. Lagerträdet är Apollos heliga träd och han vilar ofta vid sitt träd. Apollon har flera älskare, både män och kvinnor. Han reste om vintrarna till landet Hyperborea, som sades ligga norr om Grekland. Där lyste solen dygnet runt och människan levde ett ovanligt lugnt och långt liv. Apollon är musikens och konstens gud. Han var också läkekonstens beskyddare och den skickligaste av alla bågskyttar. Apollon kunde även se in i framtiden. Apollons myter. Att Apollon inte var Guds bästa barn visar följande myter. Kung Midas skulle döma i en musikalisk tävling mellan Apollon som spelade på sin lyra och Pan som tävlade på sin flöjt. Eftersom Midas föredrog flöjtspelet förkunnade han Pan som segare, vilket förnärmade Apollon till den grad att han lät växa ut åsneögon på domaren. Apollon ansågs av många att vara solens gud, då han ofta avtecknades med en sol.